Alltså, det var en segelbåt som hade sett. Det ligger ensam motorbåt och den ligger stilla. Och det är någon människa som håller på att vifta med armarna till höger och vänster. Det var min dåvarande hustru som drog i repet till höger eller till vänster. Beroende på åt vilket håll jag skulle komma upp och få luft i alla fall. Och så kom explosionen och jag kommer upp full med toalettpapper och allting lindande runt.